Varför är kronan så svag? Alltså min bedömning är att en tungt bidragande faktor är att det är så stor osäkerhet just nu på marknaderna globalt. Och det gör att placerare då söker sig till stora och stabila valutor helt enkelt. Det här är ju förklaringar till det i korta perspektivet. Men kronan har ju försvagats under 10 år. Mm. Vad var förklaringen innan dess? Ett skäl är att Riksbanken tidigare i alla fall var väldigt noga med att vilja ha en svag krona. Va? Varför det? Därför att på den tiden hade vi för låg inflation och då ville man ha en svag krona för att få upp inflationen via den svaga kronan. För att 2% är bra, ja, någonting sånt. Ja. Så det var ett skäl och där kommer valutamarknaden ihåg. Förutom det sen som Anna säger nu om läget idag så ska man tillägga att vi har ett jätteproblem med den fastighetssektorn. Och inte minst den kommersiella fastighetssektorn. Vad är det för problem? Ja, du har ett antal fastighetsbolag som hänger på gärdsgården och många är rädda för att de ska gå i konkurs. Och då blir andra rädda för att det kommer att slå in i banksektorn så vi har en stor bankkris. Jag är inte så rädd för det. Men ute på valutamarknaden så är det lite, förlåt uttrycket, lite inne att prata illa om Sverige just nu. Sverige har dåligt rykte på grund av alla de här faktorerna som samverkar. Ja, men de fastighetsmarknaderna, har de lånat på sig för mycket pengar? Ja. Och nu stiger räntorna? Ja, och då får de problem. Ja, och varför skulle det göra kronan svag? Därför att om valutahandlarna tror att Sverige går in i en kombinerad fastighets- och bankkris, då blir ju hela svenska ekonomin ännu svagare. Och då vill de ännu mindre vara i Sverige, precis som Anna sa, därför att i oroliga tider undviker man en svag och liten valuta.